Jag får hälsa er hjärtligt välkomna till vårt årsmöte, och det är vårt 50:e årsmöte sedan föreningen började. Det är väldigt svårt att tänka sig att man behöver hålla på i 50 år. Men jag tittade lite på historien och de i vårt arkiv som finns i Uppsala. Och det är fantastiskt att läsa dessa gamla dokument. Man skickade ut dem på vanlig post och man vevade sådana här kopior för hand. Så det är ett helt annat sätt att jobba. Men det är fantastiskt vad man kunde göra. Att hålla kontakt med alla medlemmar och så vidare. Så jag blir alldeles så djupt imponerad. Så är det då. Men nu är vi fram på ett annat sätt. Och nu har vi bestämt oss för att jobba mot politikerna mer än tidigare. Och jag tror att det är väl den vägen som kommer att göra något åt oss. Ja, sen vill vi hälsa PCR välkommen. Tack. Och jag hoppas att du kan ge oss de goda råd och tankar för framtiden samtidigt som du presenterar din bok. Välkommen. Tack så mycket. Jag vill först testa min mikrofon. Hör ni vad jag säger? Alla hör jättebra. Tack. Jag ska prata om en bok som heter Hur vill du dö? Med undertiteln Makten över livets slut. Den här boken, den är skriven sommaren 2020, alltså mitt i pandemin. Och den börjar med en berättelse om min systers död. Och den slutar med Staffan Bergströms, när han hjälpte en ALS-sjuk patient som egentligen skulle till Schweiz men som inte kunde åka på grund av pandemin. Men en sån här bok består ju av en fruktansvärd massa kapitel som man inte kan sitta här och dra, utan jag kommer göra så att jag hoppar ner på några punkter som jag själv tycker är särskilt intressanta. När det gäller min kontakt med ämnet dödshjälp så började ju den redan när jag började läsa medicin på 1950-talet. Och det enda som man fick lära sig då, det var att Hippokrates sa att man fick inte använda dödshjälp och inte begå aborter. Det var ungefär vad vi fick lära oss på 50-talet. Och aborterna, det är ju historia nu. När det gäller dödshjälp så kan vi säga att jag som alla andra läkare och medicinstudenter tyckte att det här var ett otrevligt ämne som på något sätt var lite unket och konstigt, så att vi ägnade oss inte att diskutera det helt enkelt. Men sen hände det 1986 att jag fick förfrågan om jag ville vara med som sakkunnig i ett nybildat råd som heter Statens medicinsk-etiska råd. Och det hade tillkommit 1986. Det var bland det sista som Olof Palme hann med innan han blev skjuten. Och det var nämligen så att amerikanerna hade börjat att bilda såna här etiska råd. För att man såg framför sig att det skulle komma upp en rad knepiga medicinsk-etiska frågor som politikerna inte var särskilt insatta i eller hade sån bakgrund så att de kunde sätta sig in i de här frågeställningarna. Utan man behövde någon form av församlingar som i lugn och ro kunde då diskutera de här nya frontlinjerna inom medicinen bland annat. Statens medicinsk-etiska råd, det bestod utav representanter för de politiska partierna och ett antal människor från Läkarförbundet och Vårdförbundet och något annat sånt här förbund. Och sen så var vi en rad sakkunniga, och det var präster och filosofer och sådana som väl inte var varken eller, som jag själv då. Jag blev lite förvånad när jag fick den här frågan, för jag tyckte inte jag kunde någonting om medicinsk etik. Så skulle jag vara sakkunnig i ett råd så tyckte jag att jag hade lite tunt på fötterna. Men det fina med det här Statens medicinsk-etiska råd där jag kom att sitta i 20 år, det är att det var egentligen som en skola.
en universitetskurs i de här frågorna. Som ju består egentligen av två delar. Det ena är att man försöker hålla koll på vad som händer, så att, som man nu säger, i framkanten på den medicinska utvecklingen. Och det gäller både vården och forskningen. Däremot så tar det här rådet inte upp enskilda frågor, enskilda patientfrågor. När vi hade, och vi började då diskutera olika såna här saker som fosterdiagnostik, livets början, får man frysa ägg, får man frysa spermer, får man frysa befruktade ägg och alla de här frågorna som ni säkert av och till läser om i tidningarna. 1989 så skulle Socialstyrelsen utfärda nya riktlinjer över vården i livets slut. Och det där var en hel del debatt om vad man skulle få göra, om man kunde vara tillåtet att stänga av en respirator när det var utsiktslöst att fortsätta, eller avbryta ett dropp, eller på annat sätt inte fortsätta en aktiv behandling. Och det här var naturligtvis kontroversiella frågor. Men det fanns också någon som nämnde ordet dödshjälp, vilket ju var ännu mer kontroversiellt. Och då så sa några inom rådet att ja, vi måste naturligtvis ta avstånd från alla diskussioner om dödshjälp. Och det var nog de allra flesta liksom ganska eniga om. Men så var det någon som sa att vi måste också ta avstånd från vad de gör i Holland. Jaha, då tyckte jag det var ju lite konstigt. Skulle svenska medicinsk-etiska rådet sitta och säga åt holländarna vad de skulle göra med de här svåra frågorna? Så jag ställde den där frågan till de andra. Vet ni vad de gör i Holland? Nej, det var ju ingen som visste det riktigt. Men eftersom jag hade ställt frågan så sa de, kan inte du åka dit och kolla läget? Och då gjorde jag det. Så jag var där en vecka och jag hade en väldig nytta av den svenska ambassaden i Haag som hade förberett en lång rad intervjuer med läkare och patienter och präster och jurister och allt ni kan tänka er. Så jag åkte dit och den första som jag intervjuade, det var en representant för det som motsvarade den centrala handikapporganisationen i Sverige. Jag vet att man inte säger handikapp numera, men då sa man det. Och det här var en dam som var väldigt rar och trevlig. Och jag sa så här att jag kom från ett land där dina kollegor är oerhört upprörda och negativa till det här med dödshjälp. Är inte du det, sa jag, för att du sitter ju mitt i dödshjälp som pågår, så att säga. Nej, sa hon, vi tycker inte det här är någon besvärlig fråga. Och så berättade hon för mig om när hon hade varit med om hennes mormor som led av cancer i slutstadiet. Och när hon, den här mormor, hade fått dödshjälp och familjen hade samlats då när det här var bestämt. Och då hade man liksom en ceremoni, eller vad man ska kalla det för, när man tog avsked av den här gamla kvinnan. Och sen gick alla ut i rummet och sen så satte läkaren ett dropp, eller möjligen var jag satt innan. Och så lät man det där droppet gå. Och då dog förstås den här kvinnan inom några minuter. Och sen när man hade konstaterat dödsfallet så kom de in, de släkten som hade väntat utanför, och så hade man någon form av likvaka eller så. Och hon sa att det här var ett väldigt fint minne när min mormor dog. Så jag är inte alls motståndare till det där. Och det var ju en överraskande upplysning till mig då, som hade väntat något helt annat. Sen då så kom jag att intervjua flera läkare förstås. Och jag sa så här till dem, kan du berätta för mig första gången som du var med om det här? För jag tänkte att det måste ju ha varit jobbigt, det var ett steg att ta.
Och sen om de då hade gjort flera eutanasier så småningom så kanske de hade vant sig. Men jag ville ha berättelser där de berättade första gången som de gjorde det här. Och då fick jag ett antal sådana berättelser. Som jag kan inte dra dem här, men jag kan bara ge något litet exempel. Att det var en hjärtsjuk kvinna som var svårt hjärtsjuk och som först låg i sin säng. Och sen fick sitta upp i sin säng på nätterna för att hon inte kunde andas. Och den här läkaren som jag pratade med, han var då läkare i öppenvården. Han gick hem till den här kvinnan varje kväll och gav henne en lugnande morfinspruta. Och bara det att ha en läkare i öppenvården som har tid att gå hem till en patient varenda kväll, det är ju någonting som låter som fullständigt omöjligt i Sverige, va? Men i Holland så kan det funka så. Och en dag så sa kvinnan så här till läkaren: vet du vad det är för dag idag? Nej, sa läkaren, och tänkte så här, hon kanske fyller år eller något som jag borde komma ihåg. Och då sa kvinnan så här: det är 100:e gången som doktorn kommer hem och ger mig den här sprutan. Och nu tycker jag att vi ska sluta. Och då tog han sig naturligtvis en funderare på det där. Därför att läget i Holland på den tiden var att vara förbjudet med dödshjälp. Men om man gjorde det och anmälde till myndigheterna så kunde man få åtalseftergift. Så han räknade då med att han skulle få det. Och så gav han den här kvinnan en spruta så att hon avled. Ett annat fall som jag minns, det var en mamma i slutet, hon var 38 år eller något sånt där, som led av MS i slutfasen. Och hon hade barn som var omkring 10-12 år. Och hon visste att MS, det är en sjukdom som liksom går i trappsteg så här. Att man kan vara ganska bra ett tag och så kommer en ny försämring. Och hon sa så här: innan nästa försämring kommer så vill jag kunna ta, och då kan det bli så att jag inte kan prata. Och då vill jag ha möjlighet att ta avstånd av mina barn. Och då bestämde man det att barnen skulle, hon skulle få pratas vid, och sen skulle hon få sova in eftersom man riskerade att hon i fortsättningen då skulle inte kunna prata eller vara kanske det man kallar för ett paket, va? Och de där fallen, de gjorde ett stort intryck på mig. När jag åkte till Holland så visste jag inte vad jag tyckte om dödshjälp. Men sen gick jag hem på hotellet på kvällen och tänkte efter, hur skulle de här patienterna ha blivit bemötta i Sverige? Och då visste jag ju hur det var, att det var väldigt liten chans. Det kunde ha hänt att de hade hittat en doktor som hade gjort någonting. Men den möjligheten var ju väldigt liten. Utan de hade fått, så att säga, gå hela vägen slut. Hela lidandets väg ända till slutet. Istället för att dö en eller två veckor eller tre veckor i förväg. Och då tänkte jag om. Jag tänkte, ja men det här är ju bättre. Jag tycker att det är mer humant som man gör i Holland än som vi tillåts göra i Sverige. Så då åkte jag hem, jag har skrivit en rapport om det där, så jag åkte hem till rådet och berättade mina erfarenheter. Och rådet var naturligtvis fortfarande då väldigt delat, och inte minst, det, en parentes, alltså när det här rådet började så fanns det fler präster än det fanns filosofer i rådet. Därför att på den tiden så var medicinsk etik nästan samma sak som kristen etik. Det där har ju liksom försvunnit, men man måste förstå att det här är bakgrunden till mycket som senare händer. Ja, och då kom vi in på etiska diskussioner, och det fanns en filosofiprofessor som nu har slutat som heter Göran Hermerén. Som man kan säga var den mest erfarna på den filosofiska sidan av de här etiskt moraliska frågorna inom medicinsk etik. Och då satte vi oss ner och diskuterade. Det är ju så att man inom den medicinska etiken, och det här har ni kanske hört till leda,
så brukar man gå efter fyra huvudprinciper. Och det första är autonomi, alltså självbestämmande, att varje människa, varje sjuk människa så långt som möjligt ska få bestämma över sin sjukdom, över behandlingar och annat sånt som har med sjukdomen att göra. Och så är det ju faktiskt enligt sjukvårdslagen idag i Sverige, att man har rätt att välja behandling om det finns ett sånt val. Man har rätt att tacka nej till behandling om man inte vill ha behandling. Nästa etiska princip är att vi inom vården inte ska skada våra patienter. Och då blir det ju genast kontroversiellt om man nu är inne på dödshjälpfrågan. Vad är dödshjälp? Är det att skada en patient? Ja, säger en del, självklart, det dödar ju patienten. Det måste väl vara en skada. Och då säger vi att nej, skadan består ju av ett fortsatt lidande. Att vi låter patienten lida på ett sätt som vi själva inte skulle tycka vara någonting som vi skulle bli utsatta för. Den tredje principen brukar kallas för godhetsprincipen, det vill säga att vi alltid ska ha ett gott syfte med det vi gör. Och där skiljer sig naturligtvis också motståndare mot dödshjälp och vi som är för. Vi tycker att dödshjälp kan vara bra och de som inte tycker det, de tycker att det är inte godhet att meddela dödshjälp. Den sista principen kallas för rättviseprincipen och har väldigt mycket med prioriteringar att göra. Och också den här som är kärnan i den svenska sjukvårdslagen, nämligen att den som är sjuk, riktigt sjuk, ska gå före den som är mindre sjuk. Om det är så att inte man kan hjälpa bägge två tillräckligt mycket. Va? Och det här är ju en grundprincip i en human sjukvård. De här fyra principerna, de används i huvudsak i alla såna här medicinsk-etiska föreställningar. Antingen det är gäller surrogatmammor eller fosterdiagnostik eller vad det råkar vara. Sen finns det några begrepp här som jag vill varna lite för, va? Och som förekommer i debatten. Det ena är människovärde. Vad menar vi egentligen med människovärde? Ja, om man frågar människor som använder det här i en debatt, säger man så här, ja, vad menar du med människovärde? Så brukar det bli tyst. Och så börjar de liksom, ja kanske. Och det tycker jag inte man ska acceptera. Om man använder de här begreppen så ska man veta vad man säger. Varför är det så viktigt då att veta vad människovärde är? Jo, därför att det blandas ihop med människans värdighet. De här begreppen, de flyter ihop på olika sätt, va? Och då har jag lärt mig det att om någon människa istället för människovärde börjar prata om människans värdighet så kan man ge sig tusan på att det finns ett religiöst argument bakom det här. För det här är precis det som katolska kyrkan använder sig av. Och det finns en kritisk granskning av den så kallade Oregon-modellen som gjordes för några år sedan av två svenska läkare. Och den har titeln Hotet mot värdigheten. Och där man menar att dödshjälp alltså är det ultimativa hotet mot värdigheten. Och då måste man ju fråga, vad är värdighet då? Ja, då måste man gå vidare och då visar det sig att det hänger samman med att människan är skapad i Guds avbild. Och det är väl helt okej om man är religiös eller katolik. Men jag som är ateist och är för sekulära definitioner. När det gäller människovärde så vill jag använda Ingmar Hedenius definition. Och den är att människovärde är samma sak som tillgången till de mänskliga rättigheterna. Om man tänker sig människovärde som en säck eller som en påse så kan vi stoppa in alla de här olika rättigheterna som finns i FNs olika lister och annat sånt. Va? Och det är så att människovärdet är att vi har rätt som människor att ha tillgång till
att bestämma över våra egna liv, att få gifta oss med vem vi vill och välja yrke och så vidare. Så det är inte konstigare än så. Sen finns det ett annat begrepp som förekommer i den här debatten som också är lurigt, och det är att man säger att om man nu skulle tillåta dödshjälp, så finns det något som heter det sluttande planet. Det vill säga att om vi börjar att tillämpa till exempel att vi ger patienterna en burk med sömnmedel som de som är svårt sjuka och förväntas avlida om kanske 6 månader. Så börjar man att tumma på den regeln, så att ja, det behöver inte vara 6 månader, vi kan väl köra med 12 månader istället. Eller något sånt, va. Och då har man ju kommit in som man menar här på ett sluttande plan. Och de som använder det planet, de brukar använda det på nästan alla tänkbara politiska beslut. Att bestämmer man det, så kan man ge sig fan på att man halkar ner i nästa fas som man inte vill vara med om. Men då skulle jag vilja säga så här, det vettigaste sättet att diskutera det här är att tala om indikationsglidning, för det använder man inom medicinen. Och det betyder att man inom en ram, en bestämd ram, börjar glida så här på värderingarna eller det som man gör, va. Och indikationsglidning är något i princip fel, det ska man inte syssla med. Utan då ska man istället begära en ändring i lagstiftningen eller om någon annan bestämmelse. Va? För vi ska inte ha indikationsglidningar. Och då kommer man också ifrån det här med det sluttande planet. För håller man sig till det, då finns det ingen anledning att diskutera sluttande plan. För i så fall så krävs att varje utvidgning eller ändring, till exempel av kriterierna för dödshjälp, de måste passera en beslutande församling, till exempel riksdagen. När det gäller det här med dödshjälp, så är det ju många som säger så här, det behövs inte, vi har så bra palliativvård i Sverige. Medan andra säger att ja, men jag vill ha dödshjälp om jag får ALS eller något sånt där, va. Och då kan man följa liksom en viss beslutsgång så här för att få lite ordning i det här, va. Och det första man ska diskutera, det är efterfrågan. Finns det efterfrågan av någonting? Är det någon som efterfrågar någonting av sjukvården? Och det är det ju, eftersom folk, en del säger att de vill ha dödshjälp, då finns det en efterfrågan. Och då måste man ju fråga sig, är den här vettig? Är det rimligt att den här personen efterfrågar? Och då kommer vi över inom medicinen när man talar om behov. En efterfrågan måste kunna föras över i ett behov för att den ska vara legitim. Och det måste vara någonting som patienten och vården bestämmer tillsammans. Därför att folk kan ju ibland begära de mest konstiga saker av vården. Och det kan vi ju naturligtvis inte ställa upp på. Det här är en intressant fråga, alltså, med efterfrågan och behov. För att den har en stor betydelse i den aktuella sjukvårdsdebatten. Med de här hyrläkarna och eller de här nätläkarna och så vidare. Där man säger att efterfrågan, så att säga, har kommit att få styra mer än vad behovet styr. Så att, men det är en annan diskussion. Så att man måste alltid se till det här att om vi ska gå vidare med till exempel dödshjälp, så måste vi fastställa att det finns ett behov enligt de kriterier som råder. Och sen kommer man då över på etiken. Om nu någon kan det här vara etiskt rimligt eller inte. Och där kan vi ju bara säga att där delar vi oss på det viset att de som är emot dödshjälp, de anser att det är en oetisk verksamhet. Jag anser att det är en etisk och human verksamhet som går att försvara utifrån de här värderingsdiskussionerna. Nästa punkt som jag tänker säga något lite om, det är juridik. Och det hade jag inte tänkt att göra från början, därför att det har liksom inte varit aktuellt i en del av de här diskussionerna. Men jag har blivit mer och mer oroad kring de här juridiska frågorna.
Därför att man kan tro liksom att det är raka rör och att juristerna och lagstiftarna liksom har koll på det här området. Att de vet vilka gränser som finns. Alltså. Men då behöver man bara gå till det här fallet med barnläkarfallet på Karolinska institutet för ett antal år sedan. Där en narkosläkare faktiskt fick sparken för att hon påstods ha givit en döende kvinnlig bebis dödshjälp, vilket hon inte alls hade gjort. Va? Men där på något sätt blommade juridiken upp och hade alla möjliga konstiga anklagelser mot den här läkaren och hela verksamheten. En annan punkt som, och det gäller Staffan Bergströms, när han hjälpte den här ALS-patienten att dö. Och då, vi pratade om det ganska mycket innan det här skedde, Staffan och jag. Och min uppfattning var då att det man riskerade om man gjorde en sån här sak, det var sin läkarlegitimation. Det kunde man på något sätt se. Va? Det är inte ett brott i sig, för att medhjälp till självmord är inte ett brott i Sverige. Men däremot om sjukvårdspersonal ger sig in i det här så riskerar man sina legitimationer. Och det var inte så konstigt. Va? Det hade vi nog klart för oss. Men sen så hände ju det att Staffan blev också anklagad för narkotikabrott. För att han hade hanterat den här medicinen. Och det var också medhjälp till dråp som var uppe vid något tillfälle. Så att jag har blivit mer och mer undrande inför juridiken i de här sammanhangen. Och jag undrar om juristerna egentligen, de verkar ovana, de verkar yrvakna inför den här typen av medicinska problem. Och det här kan naturligtvis ställa till det väldigt mycket beroende på vad som händer i fortsättningen. Om vi inte har dem med på tåget, så att säga, om man nu skulle komma till att vi får en utredning om dödshjälp eller att det sedan är infört. Så det här är en viktig fråga. Nästa punkt här har kallats för politik. Och det är ju så att ska vi få till en utredning om dödshjälp, en parlamentarisk utredning, så måste det passera riksdagen. Och där vet vi ju numera att det är flera partier som kan tänka sig en sån här utredning. Vi vet att det är ett parti som är stenhårt emot, och det är Kristdemokraterna. Och eftersom de sitter nu i regeringen, så är min uppfattning att så länge den nuvarande regeringen sitter så kommer Kristdemokraterna att blockera den här frågan. Så det är inte så mycket idé att försöka före nästa val egentligen, annat än att propagera för dödshjälp förstås. Men det finns ett parti som borde ta den här ställningen mera på allvar, det är Socialdemokraterna. Att om den här frågan ska gå vidare så måste Socialdemokraterna komma med på tåget. Dels för att det är det största partiet, och dels för att det måste gå över partigränserna, över blockgränserna, en sån här fråga. För annars så kommer det att bli trassel i framtiden. Så det är oerhört viktigt att få med Socialdemokraterna. Och varför de inte har tvekat, det kan jag prata länge om, men det får vi ta en annan gång. Det kan också vara läge att säga någonting om den internationella situationen. Och där vet ni ju att Schweiz har haft dödshjälp kanske ända sedan andra världskriget. Sen kommer då Nederländerna som fick sin nuvarande lag 2002. Men de hade ju börjat redan 1989 när jag var där nere. Och säkert långt tidigare än så. För att man frågar sig ibland så här, om dödshjälp är förbjuden i ett land, betyder det att det inte förekommer? Svaret är nej, det gör det. Därför att det så vet vi ett antal fall i Sverige. Men det är också så här att det har gjorts undersökningar där man har frågat läkare som har fått svara anonymt.
Har du någon gång gjort en handling vid livets slut som du själv upplever som olaglig? Och det kom en sån här undersökning i början på 2000-talet. Och den visade sig att alla undersökta länder så fanns det ganska höga tal på det här, va? Sverige låg längst ner. Vi låg i botten. Men hur många fall hade då Sverige? 200. Så att det, vad det egentligen handlar om, ska vi ha så här att 200 dödshjälp sker under disken, så att säga? Eller ska vi ha en öppen hantering med insyn på alla möjliga håll i dödshjälpfrågan? Och för mig är det fullständigt självklart att det här ska lägga, det ska vara öppet, det ska vara transparent och det ska finnas välskrivna lagar och bestämmelser så att vi slipper den här hanteringen som ju beror då på vad enskilda läkare kan tycka i den här frågan. Och det kan man inte alltid vara så säker på vad de tycker. Schweiz, Nederländerna, Belgien, Luxemburg, Kanada, många stater i USA, Spanien, Portugal. I Frankrike säger man att man ska tillsätta en utredning. Och möjligen Österrike också. Och Danmarks premiärminister har ju sagt att hon är för det här, va? Så att det kommer hela tiden. Och det här är väldigt viktigt därför att vi i Sverige kan ju inte dra några slutsatser av hur det är att leva i ett land där dödshjälp är tillåtet. Utan ska vi se på fördelar och nackdelar med ett legalt system så måste vi gå utomlands och titta vad som händer där. Och då vet ni säkert att det ser väldigt olika ut i olika länder. Att Nederländerna, Belgien och Kanada har väldigt, så att säga, liberala lagar medan en del av Amerikas förenta stater, enskilda stater som Oregon, har väldigt strikta regler. Och det gör, om man tittar på procenttalen, hur många av antalet som dör under ett år får legal dödshjälp. Ja, i Oregon är det knappt 0,5%. I Holland ligger det och pendlar kring 5%, alltså 10 gånger så mycket. Och då säger kritikerna så här, ja men det är ju förfärligt att 5% av de holländska patienterna som dör får dödshjälp. Det kan ju inte vara riktigt, det måste ju vara en överanvändning av dödshjälp. Och då säger jag så här, kan du berätta för mig hur det egentliga behovet ser ut av dödshjälp i Holland? Ja, det skulle ju betyda att man dels till de här 5000, de här 5%, så måste vi lägga till alla de som inte har begärt dödshjälp men som skulle ha fått det om de hade frågat. Ja, hur många är de då? Det vet vi ju inte. De kan ju vara lika många de, va? Så att det skulle mycket väl kunna vara så att det egentliga behovet är 10%. I alla fall kan man säga så mycket som att behovet i ett land är alltid högre än den procentsats som redovisas. Eftersom de som inte begär men som skulle ha fått dödshjälp inte har hört av sig. Vid det här laget så har över 100 000 människor fått legal dödshjälp. På olika sätt i olika länder. Och då kan man fråga sig, hur har det gått? Ja, kritiken brukar ju, om vi hoppar över den religiösa kritiken. Den brukar skjuta in sig på två saker. Nämligen att man kan begå misstag. Och man kan missbruka systemet. Till exempel genom indikationsklining. Ja, missbruk. Ja, vad ska jag säga? Säg den medicinska verksamhet där det aldrig någonsin har förekommit ett missgrepp. Det finns bara inte. Utan det måste vi erkänna. Det kan finnas det, va? Och det är bara att man försöker hålla koll på det så mycket som möjligt. Men det vore fånigt att påstå
att det bland 100 000 fall inte skulle finnas ett enda när man har gjort något misstag av något slag. Kanske att man har inte, att man har varit för liberal när det gäller prognosen på 6 månader fram till dödsorsaken eller så. När det gäller då missbruket, så som är ett annat tungt argument mot dödshjälp, så brukar jag säga, fråga så här: jaha, kan du berätta för mig om några fall då som du känner till där man har, som har blivit anmälda för missbruk? Ja, det gör det. Det finns ett litet antal fall som har gått till domstol på olika ställen. Och då brukar ju då de här som emot dödshjälp, de drar upp de här fallen. Titta här bara vad de håller på med. Ja, men då skulle jag vilja ställa frågan, hur många av de här fallen har gått till fällande dom då? Ja, då jag kan, har inte hittat något. Och det är ju den frågan som, att man tar upp ett fall till prövning. Det betyder ju inte att det är ett brott som har begåtts. Det betyder ju bara att man behöver undersöka. Söka saken lite mera. Ja, det finns många frågor om det här som händer i andra länder. Men ni får gärna fråga om det sen. En fråga som jag skulle vilja ta upp som ligger lite vid sidan av det här. Det är livstestamenten eller livsslutsdirektiv. När jag satt i medicinska etiska rådet så satt vi en sommar, Göran Hermerén och jag, några till, och försökte lösa den här frågan. Att livstestamenten skulle bli lagligt giltiga. Men vi stöp på den frågan därför att det är så oerhört svårt att förutse vad som kommer att hända i ett sjukdomsförlopp. Om man då har låst det vid någonting som är skrivet och ska gälla, va? Då kan man alltså komma i en konflikt som ter sig fullständigt absurd, även om det naturligtvis kommer att vara ovanligt. Men den risken finns om man skriver i förväg sådana här livstestamenten. Men jag skulle vilja säga så här, att det är väldigt bra om man skriver ett livstestamente om hur man vill ha det på slutet. Jag har till exempel skrivit ett sånt att jag vill inte bli återuppväckt om jag får hjärtstopp. Därför att jag vet att jag är 89 år. Att möjligheten för mig att återgå till ett någorlunda normalt liv efter ett hjärtstopp, även om man får igång mig igen, den är liten, och risken är att jag blir så handikappad att det är ett liv som jag inte skulle vilja leva. Jag har också skrev under coronan att jag vill inte bli lagd i respirator om jag skulle få covid-19. För jag vet också där att människor som är så gamla som jag skulle bli väldigt, väldigt sårade, så att säga, av den här behandlingen. Och det skulle inte vara mycket till liv kvar när man kom ur respirator. Och på samma sätt så vill jag inte ha en alltför aktiv behandling om jag skulle få cancer med spridda metastaser och så vidare. Så det är väldigt bra om man har talat om det för de anhöriga. Och en sak till, och det är att det är väldigt bra om man försöker peka ut en person i familjen som man har särskilt förtroende för, som ska träda in som beslutsfattare när inte jag längre kan fatta beslut. Därför, jag har sysslat mycket med organtransplantationer, och då är det så ibland att familjen är oenig. Några tycker att man ska få ta ett organ och andra tycker inte. Och hur i helsike ska vården hantera den frågan? Och då är det väldigt mycket bättre om det finns skrivet att det är Kalle som ska bestämma det här. Det är inte Eva och Anna och Pelle, utan det är Kalle. Och det här är ett krav från många amerikanska sjukhus, att man kräver att patienter som tas in där skriver den här typen av livstestament. Ja, tiden går. Jag ska bara hålla på ett par minuter till, sen är det frågor. Argumenten för och emot
För, det vet ni ju, det är lidande. Människor lider på ett sätt som vi inte kan hantera. Och det andra är ju rätten till självbestämmande. Att det är ingen annan som ska ha förkörsrätt och bestämma över mitt liv och inte heller över mitt döende. Det ska jag kunna göra så länge jag har förmågan att göra det. Och hamnar jag i ett outhärdligt lidande så ska jag inte behöva lida den hela vägen ut, utan jag ska kunna få slippa det. Och på motsidan så säger man, det är risken för missbruk, det är risken för misstag. Det är de tunga faktorerna här som man ska väga in. Och då skulle jag vilja säga så här, om man tittar på de här argumenten, titta först på dödshjälp för dödshjälp. Finns det något underlag för de här argumenten? Finns det några fakta att gå på? Ja, det är ju bara att titta på de här 100 000 fallen som har fått legal dödshjälp överallt ute i de här länderna. Det finns jättemycket fakta. Statistik och enskilda patientberättelser och problem som man har haft. Det är hyllmeter med fakta. När det gäller den här andra sidan om missbruk och misstag så finns det ju väldigt lite fakta. Det finns inga fällande domar, det finns bara ett antal frågetecken. Och då tycker jag så här, att på ena sidan så står fakta. På den andra sidan så står det farhågor. Och det är alltså farhågor vad som skulle kunna hända om man införde dödshjälp i Sverige. En del av de där farhågorna kan möjligen det ligga någonting i. Men väldigt många av de här farhågorna är upplåsta och har enligt min mening väldigt lite substans i sig. Så gör det i debatten. Ställ fakta mot farhågor. När det gäller framtiden så är det ju så här att Läkarförbundet har ju varit emot det här. Och andra vårdförbund också. Där har man nu svängt. Läkarsällskapet säger att det här är en medborgarfråga. Så vi läkare ska ställa oss neutrala till det här. Läkarförbundet har just börjat att släppa på sitt motstånd och närmar sig nu Läkarsällskapet i att det här ska vi inte sätta stopp för, utan vi kan möjligen tänka oss en utredning, för det är första steget om vi ska komma vidare i det här. Jag vill sluta med att rekommendera en väldigt enkel lösning på det här problemet. Det är att var och en får göra som han eller hon vill. Det vill säga att vi som är för dödshjälp, vi får syssla med dödshjälp. Den som är emot dödshjälp ska aldrig behöva befatta sig med frågan. Tack så mycket. Ja, visst. Ja, Ellis Wallner. Jättebra, fantastiskt. Du täckte allt. Men jag vill ändå att du kompletterar på en punkt. För du nämnde lite förbigående palliativ vård. Mm. Och det är många som är motståndare till dödshjälp som säger bygg ut palliativ vård, det löser allt. Mm. Och i flera länder, vad jag känner till, har det utvecklats jättebra palliativ vård trots att man nu har dödshjälp. Kan du kommentera något mer? Ja, det är frågan om palliativ vård som jag berörde väldigt kort. Då är det så att vi har ju en ganska utbyggd palliativ vård i Sverige. Men den behöver byggas ut mycket mer. Framförallt så att människor i glesbygden också får tillgång till den palliativa vården. Och jag skulle vilja säga så här, att alla människor som jag känner som är för dödshjälp, de är samtidigt för en utbyggnad av den palliativa vården. Det finns ingen motsättning mellan palliativ vård och dödshjälp. Därför att det finns ett fåtal fall, om de är 0,5 eller 5%, vill jag låta vara osagt, som den palliativa vården har svårt att garantera ett värdigt döende på slutet.
Så att det allra bästa som man kan göra är naturligtvis att samarbeta mellan palliativ vård och, om det nu skulle bli, dödshjälp. Nu är det så inom den palliativa vården att om man ser på dess ideologiska ursprung, så är det alltså kristet, ideologiskt. Och det gör att det finns många kristna läkare som arbetar inom palliativa vården. Och det är naturligtvis jättebra att de arbetar inom palliativa vården, men vi måste ha en sekulär utgångspunkt också inom den palliativa vården. För jag läste nyligen en katolsk läkare som redovisade ett fall av ALS. Och där skriver hon så här, att man gjorde alla möjliga åtgärder. Och så när det kommer till dödshjälp så sa hon att där förbjuder mig min religion att gå vidare. Och då säger jag så här, att en läkare har inte rätt att säga det. Man kan inte hänvisa till religiösa argument i hanteringen av patienter, förutsatt att inte också patienten är med på det, va? Så om jag skulle ha henne som läkare, så skulle jag inte godkänna att hon kommer med ett religiöst argument om hon skulle förvägra mig någonting. För jag har, så att säga, sekulära rättigheter, människor, va, som hänger samman med människovärdet. Men det här är väldigt tråkigt att det är så svårt att få med de palliativa läkarna på det här. Men det har börjat att lossna lite grann. Men det är fortfarande ett bekymmer. Ja. Ja, jag heter Hans Kjellman och jag är 81 år gammal och ny medlem i föreningen. Och jag mår bra. Ja. Och jag är inte orolig för någonting. Med ett undantag. Jag är mycket orolig för att sjukvården ska ge mig en lång och fasansfull död genom sina insatser för att rädda mitt liv. Därför har jag gått med i den här föreningen. Och nu undrar jag, min fråga är följande. Har föreningen kunskap om akutsjukvårdens regelsystem och rutiner vad gäller åtgärder när en avsvimmad person påträffas? Ingår det där att i regelsystemet att söka informationen om eventuell dokumenterad vilja att ej behandlas med gjort lungräddning? Och är de här reglerna ändamålsenliga? Och till sist, om föreningen avser att fördjupa sig i den här frågeställningen, så jag är beredd att själv medverka i detta. Mm. Ja, du frågar om vad som händer om man kommer i kontakt med sjukvården om man själv inte vill ha någon en speciell typ av behandling, kanske hjärtåterupplivning eller motsvarande. Och du riktar den här frågan till föreningen. Föreningens, ja, det får du egentligen ställa till styrelsen, men jag kan ju säga min uppfattning då. Och då är det så här att det beror på situationen. Alltså att på en akutavdelning, om det kommer in en människa som har försökt att ta livet av sig med sömnmedel eller som har fått ett hjärtstopp eller någonting, då finns det inte tid för det här. Utan de akuta, så att säga, föreskrifterna och det sätt som man hanterar akutfall, det är alltid att rädda liv. Det är nummer ett, alltså. Så det får man räkna med att det är så. Att rädda livet går före, va. Men sen kan det också vara så att man har skrivit ett sånt här livstestamente. Eller anhöriga vet att man inte vill vara med om vissa saker. Och då kommer ju sjukvården att behöva ta ställning till hur man ska göra. Och då kommer vi tillbaka till det här. Med vad det innebär att det finns ett livstestamente eller att någon anhörig säger att jag vet att min pappa inte vill bli återupplivad. Hur sjukvården ska hantera det. Och där skulle jag säga att det beror på vem man träffar. Det vill säga hur läkarna och sjuksköterskorna hanterar det här. Jag har varit med om det här när det gällde min egen faster. Och hon hade tur för att hon hade skrivit ett sånt här papper. Och de följde det pappret så att hon slapp att leva vidare.
Ja. Jag vill bara kort kommentera att vi har ju en lag om framtidsfullmakt som vi fick 2017. Och den gäller inte de här frågan, den gäller inte hälso- och sjukvård. Det är något man, alltså, vi kommer ju att jobba för det också, att man ska ha ett livsslutsdirektiv. Det är en del av dödshjälpsfrågan. I Danmark till exempel, där blir det beslut om man som patient skriver under på att man inte vill ha hjärt-lungräddning. Då registreras det i ett register som sjukvården har tillgång till. Något motsvarande finns inte här, men det är ju rimligt att det finns. Så det är, alltså, om vi lyckas få en utredning till stånd, då blir det här definitivt en fråga som en utredning måste titta på. Men idag finns inga regler. Jag tackar också för det här. Det var fantastiskt fint att höra. Jag har också ett sånt där, skrivit ett sånt där kontrakt. Och jag känner att jag kanske ska förnya det. Det var länge sedan jag gjorde det. Och jag är sjuksköterska. Så jag har varit med om det mesta. Och så gammal så folk och nära och kära har dött på olika sätt. Både på bra och fruktansvärt dåliga. Och de där dåliga tycker jag har varit så inblandad till. Som har velat dött, som har fått en stämpel och inte kan röra sig. Och den palliativa vården i all ära. Men hon hittar sitt sätt, min älskade syster. Hon tvingade sig åka hem och så kunde hon få dö i lugn och ro. Och jag hjälpte inte till, men det ville hon. Och så var hon livrädd att om hon nu ville ta sitt liv, eller hon ville det, och slog sig ihop med andra, så kunde det bli värre. Och plus en annan sak som jag tänker mycket på, eftersom jag är inblandad i olika religioner och mångkulturella föreningar. Mm. Tror de inte på den här guden som för dem till himlen? Eller vad är det frågan om? Det måste väl vara bra att samla allihopa och gå till himlen. Man får ju förlåtelse också. Jag är så trött på dem fast jag är i kretsen. Mm. Mm. Ja, jag vet, den här sista frågan får du nog rikta till någon annan. Men ja, det är ungefär vad jag vill säga. Ska vi? Annars håller jag med dig. Ja, jag har en fråga om någonting som du berört redan och som jag själv har grubblat över. Och det är, var går egentligen gränsen mellan dödshjälp och att stänga av en respirator eller stänga ett dropp? Vilket ju faktiskt händer, tror jag, väldigt ofta. Mm, mm. Ja, du frågar vad är skillnaden mellan dödshjälp och att man stänger av en respirator eller ett dropp? Och då är det så här att så mycket inom den här verksamheten så håller man på att krångla sig. Man försöker göra två saker på en gång. Va? Och då i de här resonemangen har man gått till, försökt att prata om vad är en aktiv handling. Och då menar man att dödshjälp är en aktiv handling, åtminstone eutanasi när man ger en spruta. Medan att stänga av en respirator är inte en aktiv handling, trots att man trycker på en knapp. Va? Och det där är ju ett väldigt, väldigt knepigt resonemang. Men så att egentligen har man gått över gränsen. Jag tycker du har rätt i det, att redan när man bestämde att man får stänga av respiratorn eller avbryta behandling med konstgjord njure eller vad det nu är, så har man egentligen passerat den här gränsen. För då är vi redan inne, så att säga, i aktiva handlingar som förkortar livet. Så jag måste säga att jag har svårt att se den här gränsen. Men det är den nödparagraf som sjukvården så liksom klamrar sig fast vid för att slippa gå till aktiv dödshjälp. Men den är knepig och rörig. Anders Nessel, jag var med i Romanska Schweiz Exit 1986 till 2000 och blev medlem i franska ADND och svenska RTVD 2003.
Och jag har talat med ganska många läkare i Frankrike, däremot inte i Sverige. Och de läkare jag talade med i Frankrike, de såg sig runt och så sa de, ja, det har vi alla varit med om. När det gäller det sluttande planet så var den belgiske professorn Jean Bernheim här på Karolinska i 2012 och talade om det sluttande planet. Och han sa det är ju precis tvärtom. Jag förstår inte riktigt varför vi inte använder det begreppet bättre. Det sluttande planet är inte någon farhåga i framtiden, utan det är nu. Det nu existerande, flytande, virriga tillståndet i Sverige. Beroende på vilken läkare man har, vilket läkarteam, var i Sverige man befinner sig och en mängd av andra komplikationer. Okej. Lina Raja och har varit med sedan 3-4 år. Du säger till om jag inte förstår. Ja? Jag ville bara säga en sak som jag tror det funkar. Att vi måste vara kapabla att prata med de vuxna medlemmar i våra familjer om det här. Ja? Och inte bara det, för att de ska förstå hur vi tänker och hur vi känner. Ja? Och dessutom, de blir också på något sätt mer medveten vad vi pratar om. Ja? Och den andra är att jag får säga, jag lyckades att min slutdirektiv undertecknades av en läkare och en präst. Ja? Så var det. Genom att visa egentligen hur jag trodde att det här egentligen borde vara. De accepterade, respekterade och undertecknade det här. Och jag har varit för 2 år sedan min läkare, den vårdnad, vad heter den, distriktläkare och så, registrerade det i journalen. Ja? Och det är så enkelt. Vi behöver, vad heter riksdags, vad heter medlemmar och så, men vi får göra det med de närmaste också, mina bekanta och familjen. Jättekort. Jag lovar, ja. Problemet kan ju vara det att det händer en olycka. Jag är också över 80 år då, och så kommer jag in då till lasarettet. Jag vill inte att de ska ha uppväcka mig. Jag vill inte ha hjärt-lungräddning. Då hinner man inte kolla i registren. Man hinner inte plocka i min plånbok och hitta det. Utan då föreslår jag faktiskt att föreningen kunde fixa någonting. Min man hade någonting, han hade sånt där. Vad heter det? Blodet. Så han hade på sig att han bara, skulle man inte kunna fixa ett halsband som vi hade med oss då? Så när man kom in då till lasarettet så ser man, wow! Man behöver inte leta i våra fickor, i våra plånböcker. Man behöver inte leta i våra fickor, i våra plånböcker. Register. Ja, hörde ni det att man kunde ha någonting på sig när det står vad man vill ha? Ska vi hilla en fråga till där borta så får vi sluta sen. Alldeles här på slutet då, när vi har lite tid, så tänkte jag att jag ställer en fråga som jag tror är svårast att besvara. Själv har jag Alzheimer-proteiner i hjärnan. Jag har inte något besvär av dem ännu, men jag kommer antagligen att ha det. Min mamma dog av Alzheimer. Hon var ett paket, halvliggande i en rullstol med gapande mun. Det präglade bilden av henne oerhört mycket efteråt. Snacka om värdighetsfråga. Och det präglar fortfarande efter 10 år bilden av henne. Fast kanske inte på fullt samma sätt. Och själv har jag funderat mycket över självmordsmetoder. Inte hittat någonting bra. Jag är sjuksköterska. Och jag undrar hur du ställer dig till den här knepiga situationen. I mitt idealfall skulle jag någonstans där jag känner att jag håller på att förlora kontrollen kunna ta fram någon form av dokument som jag undertecknat tidigare och säga att nu är det dags att ta slut på mig.
Och jag inser också att det skulle kunna betyda att jag i det fallet struntar i det. Och då vore det helt okej. Okay. Då är det som det är med den saken. Men hur förhåller du dig till det här som inte är strikt somatiska sjukdomar? Där det handlar om beslutskompetens. Ja, jag är lite osäker på din fråga. Du nämnde beslutskompetens här sist. Vad är kärnan i din fråga? Kan du... Ja, okej. Okay. Att man så att säga i förväg kan skriva någonting att man vill ha dödshjälp om man har Alzheimer i tidigare stadium. Ja, det här finns ju i till exempel Nederländerna. Där man kan skriva att om jag... Och så får man berätta ungefär vilket stadium man inte vill hamna i. Så att den möjligheten finns i Nederländerna. Men den är ju väldigt svår. Och jag har ju pratat med läkare som har fått den här typen av papper som har sagt till mig, men hur fan ska jag veta när det är dags? Va? Så att det är en jättesvår fråga, men jag tycker det vore väldigt fint om man kunde hitta lite skarpare gränser för när det här skulle vara möjligt. För jag tror att det är många människor som är i början på en sån här sjukdom och som skulle vilja då skriva ett beslut och också kunna räkna med att beslutet gäller, va? Mot slutet. Men det är en jättesvår fråga. Okej, okay, jag tror att vi får dra streck där. Och, det finns många frågor, många svar på det här. Och jag vet att just den här frågan om hur man registrerar hos läkare, den har vi diskuterat väldigt mycket i föreningen. Och jag vet inte, du kan ju bara säga det. Ja, hej på er alla. Jag är hemskt ledsen att jag kom sent. Jag fick försenat tåg från Karlstad. Jag heter Rolf Hansén, läkare och medlem i styrelsen. Jag har hållit på mycket med den här frågan som etiksakkunnig i Region Värmland. Och när det gäller just frågan hur man ska få läkare att anteckna det här i journalen, så tror jag att ni ska säga till dem att ni vill att de gör en ordentlig, tydlig anteckning i journalen. Det finns i många journalsystem i Sverige något som kallas för en uppmärksamhetssymbol. Där ska läkare anteckna behandlingsbegränsning, som det heter. Det vill säga att när man har kommit fram till att till exempel livräddande insatser i olika slag inte ska sättas in, så ska man lägga man in det i uppmärksamhetssymbolen. Och sen bör man också då göra en anteckning i journalen. Jag brukar föreläsa för de unga läkarna om detta, att de ska göra på det viset. Sen tror jag inte alla gör det heller riktigt då, tyvärr. Men och sen tror jag att ni ska upprepa det med jämna mellanrum när ni har möjlighet, så att det verkar så aktuellt som möjligt. För att är det så att det har skett för ganska länge sedan, ja, då kommer man säga att det här vet vi inte om det är aktuellt eller inte. Utan upprepa det så tätt ni kan då, så att, och be att det blir inlagt. Och sen om ni har möjlighet själva kan ni ju titta på 1177. Om ni kan gå in i er egen journal och se att det verkligen görs. Ja, ni kommer inte in i den här symbolen, men ni kommer in i den löpande texten. Ja, tack så mycket. Och fantastiskt. Vilken fin sammanfattning du har hela området dragit idag. Jag har ingen stor blombukett som skulle kunna räcka till. Utan jag har ett litet kuvert här som jag tror att du kanske kan införskaffa den där blombuketten själv. Om du orkar bära hem den sen, det vet jag inte.